Välkommen till den här kursen om Microsoft Words kraftfulla verktyg för att skapa och anpassa dina professionella rapporter. Först ut kommer du att få utforska de mångsidiga mallarna för affärsdokument som finns tillgängliga i Word. Därefter går jag igenom hur du kan skapa en smart disposition för att organisera ditt innehåll på ett logiskt sätt och underlätta för läsaren att följa med. Jag kommer även gå igenom hur du kan använda teman och stilar för att ge dina dokument en enhetlig och professionell design. Att skapa en strukturerad och lättläst flernivålista är också en viktig färdighet som du kommer att utforska. Dessutom kommer du lära dig att finjustera dina dokument genom att kontrollera styckavstånd och marginaler, vilket ger dig full kontroll över det visuella utseendet. Slutligen kommer jag visa dig hur du kan formatera befintlig text på olika sätt för att framhäva viktig information och ge ditt dokument en professionell touch.